Hallå, Linda Hallberg här. Jag måste bara säga, för det första så den här videofrågestunden har gjort mig galen. Med tanke på att det är tredje gången jag spelar in den för att jag har varit en jäkla klant och råkat radera den här frågestunden en gång. Och sen så den andra gången så hade liksom slutet försvunnit så att den gick inte att använda. Så nu testar vi igen. Ni har ställt lite frågor till mig på min blogg och jag tänkte svara på några av de frågorna idag i en liten frågestund. Så jag börjar med fråga nummer ett. Hur ska man göra för att ens foundation inte ska bli kakig? Då är min första tanke att du använder alldeles för mycket produkter i ansiktet om det är så att din foundation blir kakig. Till exempel, antingen använder du alldeles för mycket foundation eller alldeles för mycket puder efter foundationen. För att jag menar, man rör ju ansiktet liksom, skrattar och man rynkar pannan och då lägger sig foundation och liksom sminket man har i ansiktet lägger sig i linjer och det lägger sig, det krackelerar liksom om man har för mycket. Så att det är väl det första generellt jag tänker på, man kanske kan tänka på då att använda lite mindre produkt i ansiktet. Annars kan det ju faktiskt vara så att just den foundationen du har inte passar din hudtyp och du kanske behöver byta foundation. Har du en fet hy till exempel kanske du behöver ha en vattenbaserad foundation eller puder. Har du en väldigt torr hy så kanske du istället behöver använda en foundation med lite olja i bara för att liksom få lite fett till huden samtidigt som du har den på dig så att du inte torkar ut och krackelerar. När känner du dig som snyggast? Ja, det är frågan. När jag känner mig som snyggast. Jag tror inte jag har ett sånt där moment. Jag ser så olika ut hela tiden. Men jag känner mig fräsch när jag har liksom en... egentligen när min hud är bra när den inte är sminkad, då känner jag mig som snyggast. För att då känner jag att jag inte behöver liksom täcka över massa grejer och sådär. Då blir liksom självförtroendet genast bättre. När man kanske inte har en enda röd prick i ansiktet. Jag som alltid har röda prickar i ansiktet känner att det blir liksom ett wow moment för mig då. Så det är nog det. Vilket är ditt favoritmärke när det kommer till makeup? Det är så himla svårt för att jag har verkligen så många märken som jag tycker är bra. Men sen så tycker jag liksom, jag skulle inte kunna tänka mig att använda ett enda märke för resten av mitt liv. För att vissa märken har ju produkter i sortimentet som är hur bra som helst som jag inte skulle kunna klara mig utan. Och ett annat har andra produkter som jag inte skulle klara mig utan. Jag kan inte svara på den, gud vad svårt. Nej, det kan jag faktiskt inte. Förlåt, men jag kan inte det. Jag kan, då använder jag heller inget smink. Kan du rekommendera några ögonbrynsborstar? Jag har, nu ska vi se här. Den här använder jag just nu. Den är en snedställd syntetisk borste från Motives Cosmetics. Vet inte hur det är att beställa den ifrån Sverige, men den går att köpa i USA. Den tycker jag är skitbra, för jag gillar när de är lite hårda. Är de för mjuka och liksom spretiga här, att de liksom fjädrar ut sig, så får man inga bra linjer på brynen. Så den tycker jag är jättebra. Och sen så har vi även från Echo Tools, en lite mindre, också snedställd pensel som också är liksom sylvass. Jättebra. Så det är väl de två jag kör med först och främst just nu. Var får du din inspiration ifrån? Kommer du på alla dina kombinationer själv? Alltså, om man bara tänker efter lite och liksom tänker lite outside of the box så... Alltså, man kan få inspiration av precis vad som helst. Alltså, jag kan få inspiration av... Alltså jag kan titta mig omkring ett rum. Till exempel, jag har valt att i mitt, om man säger sminkrum, så har jag själv valt att ha en knallturkos garderob och en knallturkos stol bara för att liksom det ska finnas lite färg och lite kul att titta på och sådär. Och sen så brukar jag sätta upp massa bilder på min vägg på saker som jag tycker om. Alltså inte just kanske bara sminkningar utan saker jag tycker är estetiskt
tilltalande. Som jag liksom klistrar upp på väggen och sen så tittar jag på de bilderna och känner mig inspirerad. Och så kommer man på grejer utifrån det. Man kan gå ut i skogen och kolla på liksom alla färger i naturen. Då blir man inspirerad. Man kan kolla på Pinterest, Instagram, bloggar. Alltså, det finns så otroligt många inspirationskällor. Men jag tror att den största delen, alltså just när man ska hitta på olika saker, att man måste hålla igång. För skulle jag sluta sminka mig i 2 veckor om jag åker på semester till exempel, då är mitt huvud helt tomt när jag kommer tillbaka. Jag liksom vet typ inte hur man sminkar sig längre. Så jag tror man måste hålla igång det här kreativa för att kunna fortsätta skapa. Det är nog väldigt, väldigt viktigt. Vad tycker du om ögonbrynspennor? Det känns som så många kör på ögonbrynsskugga istället för penna nu för tiden. Pennor tycker jag är jättebra om man till exempel inte har så mycket ögonbryn. Eftersom man med en penna liksom kan måla så att det blir som små strån. Det är lättare att måla på huden med en penna än med en skugga. Skuggan har en tendens att liksom falla loss under dagen. Men har man redan ögonbryn så tycker jag det är lättare att måla med en skugga eller då Anastasias Dip Brow Pomade som är som en liten fluffig gelé att måla med. Men det är väldigt, allt är ju relativt. Jag tycker om att måla med penna på folk som har glesa bryn eller inga bryn, men jag gillar att måla med skugga eller gelé eller vad det är med på folk som har bryn. Så jag tycker ingenting är sämre än det andra, utan gillar du att måla med penna, fortsätt måla med penna. Vilken är den bästa ögonprimern? Jag har 2 favoriter och det är vad ska vi se, Too Faced Shadow Insurance och sen är det NYX HD Eyeshadow Base som jag inte vet vad jag har just nu. Jag visar den här istället. Finns det människor som har för korta ögonfransar så att det inte går att ha lösögonfransar? Nej, faktiskt inte. Alltså, du kan ju ha ögonfransar även om du inte har några fransar alls. Kanske inte alla lösögonfransar är ideala för kanske om man inte har några fransar, för vissa har en sån här tjock svart kant sådär. Då syns det väldigt, väldigt väl att man har lösögonfransar. Men har man då väldigt, väldigt lite fransar eller inga fransar alls, så kan jag tycka att det är fint om man liksom markerar fransvården lite med en svart kajal eller en svart ögonskugga och sen sätter fast lösögonfransarna. Det går jättebra att använda lösögonfransar även om du inte har några fransar alls. Hej, jag får torra läppar under vintern. Hur gör du för att få dina se så lena ut? Alltså det här med att man blir generellt väldigt torr under vintern. Jag får väldigt torra knogar under vintern, vilket jag tycker är väldigt jobbigt. Mina läppar är dessvärre skonade från det här peppar. Jag får nästan aldrig torra läppar, men jag använder heller aldrig Lepsyl eller någonting liksom för att göra läpparna alltså mjuka egentligen. Utan känner jag, så fort jag blir lite så här torr eller stram med läpparna, då brukar jag ta en lite fuktig handduk, en frottéhandduk, och gnugga liksom för att få bort det här värsta fnaset. Och sen brukar det vara bra igen. Så det är väldigt, väldigt sällan. Så jag gör ingenting egentligen, utan jag bara låter mina läppar vara. Så har inte jag läppstift eller typ läppglans, så har jag ingenting på läpparna. Om man vill skaffa en ansiktsprimer, vilken skulle du rekommendera då? Jag skulle rekommendera, nu ska jag se om jag kan hitta den här. Jag har typ kaos här. Nej, jag hittar den inte. Jag gillar den som heter Angel Veil som kommer från NYX. Det är en typ utjämnande, lite lystergivande primer som jag tycker är skitbra. Det är den som är min favorit just nu. Jag har inte så mycket mer att säga om den egentligen, men jag tycker den är sjukt bra. Hej Linda! Jag undrar om du även sminkar privatpersoner och gör brudsminkningar.
Som jag har skrivit i ett separat inlägg så gör jag inte det just för tillfället, just för att jag har gjort det i väldigt, väldigt många år. Jag tycker det är helt fantastiskt roligt. Men tack vare att jag har så extremt mycket jobb just nu och väldigt många projekt i luften på samma gång, så har jag inte riktigt tid att göra varken privatpersoner eller brudsminkningar just nu, helt enkelt. Vi får se vad framtiden säger. Kanske att jag kommer göra det någon gång i framtiden, men just nu så har jag inte den tiden, helt enkelt. Så är det. Kan man använda en ansiktsprimer på ögonlocken? Alltså, nej, de funkar inte riktigt på samma sätt. Det finns ju säkert primer som är till för både ögon och ansikte. Men jag skulle inte rekommendera, alltså den är ju till för ansiktet. Den heter ju ansiktsprimer för att den är till för ansiktet. Och man har ju väldigt, väldigt tunn hud på sina ögonlock. Så just det som man sätter närmast huden ska man vara väldigt, väldigt rädd om. Och det är väl just primern då. Och just det här att det funkar inte. Det har inte riktigt samma formula de här två. Alltså en ögonprimer och en ansiktsprimer har inte samma, vad heter det? Funktion. Så jag tycker att man ska satsa på en ögonprimer och en ansiktsprimer. Skulle du kunna berätta dina tankar om att flytta hemifrån? Var flyttade du? Bodde du med pojkvän, kompis? Vad är bra att tänka på? Ja, det här var en liten avstickare, men mina tankar, alltså jag har väl varit uppfostrad liksom att du ska klara dig själv. Så jag har varit väldigt självständig liksom, så jag tog det ganska lätt med att flytta hemifrån. Jag har aldrig varit den här mammiga eller pappiga typen. Men när jag flyttade hemifrån gjorde jag det tillsammans med en ex-pojkvän i en husvagn faktiskt. För att då skulle jag flytta till Stockholm och utbilda mig till makeupartist. Men vi hittade ingenstans att bo, så att då tog vi en husvagn och satte på en camping i Bromma. Och där bodde vi ett tag tills jag fick nog och flyttade till en lägenhet ensam istället. Jag tycker detta är jättekul att prata om nu. Jag har skämts för det här i väldigt många år och liksom inte riktigt vågat berätta att jag har bott i en husvagn i Stockholm liksom. Men nu tycker jag att det är liksom, det är bara ett tecken på att var man än kommer ifrån och hur man än är och vilken bakgrund man har, så går det faktiskt att komma någonstans i livet. Och det tycker jag är jäkligt coolt nu. Jag tycker det är lite coolt att jag har bott i husvagn liksom. Samtidigt som jag gick makeupartistutbildning och bodde i en husvagn på en camping liksom. Vi hade inte ens rinnande vatten alltså. Men så är det. Och mina tankar kring vad man behöver tänka på liksom, ja, learning by doing skulle jag säga. Det är alltid bra att göra lite misstag ibland, för då lär man sig och blir, alltså det blir ju alltid bättre, tycker jag. Se till bara att ha alla grejer, alltså så här, köksgrejer är ju väldigt bra att ha, för att det kan vara lite jobbigt när man liksom kommer på att man ska äta och man har inga skedar eller typ toapapper som man alltid har hemma. Men man kanske inte tänker på det när man väl flyttar hemifrån, att man ska faktiskt köpa toapapper och disktrasor och sådana saker. Så ja, lite sådana små grejer. Men annars så Det är rätt skönt och det är kul att flytta hemifrån, och det är väldigt skönt att bo hemma också och få maten serverad på bordet. Men nu hinner jag inte ta fler frågor, och det har varit jättekul att svara på era frågor. Ni får jättegärna ställa fler i kommentarsfältet. Såklart så kommer jag att svara på dem i ett annat tillfälle. Glöm inte att gilla det här klippet och prenumerera på min kanal Bang & Beauty, så syns vi snart igen. Så får ni ha det så bra så länge. Hejdå!